alla. Kom igen. Kom igen. Ser väldigt bra ut. Kom Odin. Ja! Kom on! Kom igen. Kom igen. Kom on! Ja, kom on! Kom igen, kom igen, kom igen. Kom on! Häng på, häng på, häng på, häng på, kom igen. Kom on! Kom igen då. Ett minut är det bötterna. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Ja, kom on. Nice. Kom igen. Kom igen. Det är inte alldeles. Ett stycke.